Jag tänkte börja med att säga att Sverige är ett relativt sett framstående forskarland. Och i absolut nivå kan vi säga har vi aldrig varit bättre än vi för närvarande är. Det är ofta våra egna förbättringstakter vi mäter då. Men i relativ mening så har vi faktiskt tappat i konkurrenskraft i förhållande till andra länder. Och jag tycker då, vi är mycket många politiska deltagare i den här församlingen, att vi borde gå mot ett mål av minst 4% i BNP. Jag skulle kunna tänka mig att argumentera för att gå ännu högre som en konsekvens av att vi faktiskt har råd. Och jag har väldigt svårt att se att det finns något annat vi kan göra i ett land som på lång sikt skapar så mycket välfärd och nytta i ett samhälle än det är att växa andelen av forskning och utveckling av BNP. Så gärna upp mot 4% eller varför inte högre. Men resten av detta, och det var lite mot bakgrund av det samföredrag som ni precis har hört, tänkte jag lägga i att se hur vi skulle kunna få ännu mer företagsbaserad forskning i Sverige. Det vill säga, vad skulle kunna attrahera företag av den karaktär som jag representerar i Sverige? Och vad behöver vi göra som nation för att kunna attrahera ännu mer forskning? Det vi måste vänja oss vid i Sverige, det är att i styrelserummen i New York eller London eller en del andra utländska företag, så kommer vi i Sverige att utvärderas som land på samma sätt som de företagen utvärderar alla andra förutsättningar för att bedriva forskning. Och det kluster som vi då kan tänkas utgöra i Sverige eller i mer lokalt, till exempel här i Mölndal, det kommer att värderas med precis samma ögon som man värderar andra ställen, möjliga ställen att lägga forskning och utveckling. Och alldeles nyligen så ledde ju en sån här utvärderingsprocess i AstraZeneca till att vi koncentrerade koncernens forskning i Cambridge, i Gaithersburg utanför Washington och i Mölndal. Och Mölndal är den näst största enheten i hela strukturen i AstraZeneca. Om man tittar på vad som händer i de här stora bolagen på läkemedelssidan, så är det så att från att tidigare haft en betoning på att göra väldigt mycket med egna resurser, det vill säga en tro på att man i gemensamma labb med mycket stora resurser ska kunna skapa en högre effektivitet, så har det nu övergått till dels en decentralisering när det gäller organisationsstruktur i de här bolagen, men framförallt att en större andel av de forskningsbudgetar som går med de här bolagens vinst- och förlusträkningar faktiskt då riktas externt både mot akademi och mot små och mellanstora företag, och för den delen också samarbeten inom läkemedelsindustrin. Om vi då tittar på vad som är gemensamt för Mölndal, Gaithersburg utanför Washington och Cambridge, så kan vi säga att där finns, och det tror jag ska man bara tänka lite på, vad är det nu vi kan bidra med då här? Där finns närhet till stor akademi. Där finns stora forskande, vårdande och utbildande universitetssjukhus. Där finns riktigt stora basinfrastrukturer. Vi pratar till exempel nationella register och sådana här saker. Där finns också investeringar som över tid kan påverka forskningens kvalitet och utveckling. Om ni tittar på Sahlgrenska här i närheten av Mölndal, eller för den delen hela det kluster som Svenska universitetssjukhus, Karolinska med flera innehåller, så är det naturligtvis väldiga resurser som syns och lyser väldigt klart och tydligt när man sitter i New York eller London och försöker värdera olika länder. Bara det genomslaget av den kunskapen, storleken. Jag får lära mig av Olle här, det är 16 000 tror jag personer i Sahlgrenska, det är ett av de Europas särskilt största kliniska miljöer, forskande miljöer också. Och det ställs då mot Johns Hopkins i Maryland, eller för den delen University of Maryland när vi är i Washington och tittar. Eller för den delen i Cambridge med de stora satsningarna både på molekylär biologi och cancermedicin där ute. Låt mig gärna säga då att det finns en sak som vi är absolut sämst av de här tre på att göra. Och det är att marknadsföra landet Sverige. Vi har någon form av masochistisk ansats som präglas av kombinationen falsk blygsamhet och inte vilja till att engagera sig, som faktiskt är direkt besvärliga att ha att göra med när man sitter i styrelsemedlemmen och skulle vilja önska att få mer forskning till Sverige. Men det finns andra saker som avgör vad vi är intresserade av att göra. Tillgång till välutbildade forskare. Attraktionskraft för utländska forskare är naturligtvis första hand
de pengar, de program, den miljö som i det här fallet AstraZeneca kan bjuda på när det gäller det som de är passionerat intresserade av. Men det är också så att det finns många andra saker som påverkar huruvida vi kan vara attraktiva. Vi behöver få in riktigt kvalificerad arbetskraft utifrån. Det kommer att bli brist på forskare, naturvetenskap och för den delen också ingenjörer och tekniker i Sverige. Och vi behöver öppna upp för en immigrationsdebatt som inte präglas bara av välvilja och intresse av att försöka hantera flyktingar och humanitära situationer. Utan också präglas av att vara en riktigt attraktivt land för människor som vill komma hit. Inte som gästforskare på speciella skatteprogram. Utan människor som vill komma hit för att leva sina liv och bidra till Sveriges samhälle och hela utvecklingen. Det kommer sådana här saker som kostnadsnivå inklusive skatter. Låt mig gärna varna för att vi i Sverige då har nu en relativt låg bolagsskatt. Jag var ute i debatten i början på året här och argumenterade starkt för att vi skulle försöka sänka den som helhet längre ner. Det gör jag i insikten om att vissa av våra konkurrentländer, till exempel England, har lagt in en patentbox där man stoppar in immateriella rättigheter i den patentboxen på 10% skatt så länge de patenten lever. Det är en oerhörd attraktionskraft för ett forskande läkemedelsbolag som faktiskt då lever på att ha immateriella rättigheter. Liknande lagstiftning på gång i Holland och Frankrike. Jag argumenterar för att jag helst inte skulle vilja se det, för det är bättre med ett land där man inte har en massa undantag och massa specialuppstiftningar och olika beskattningsunderlag, utan där man sänker skattenivån totalt. Men det är en frågeställning som måste då adresseras på något sätt. Sen behöver vi kluster av forskningsintensiva små företag runt omkring de egna resurserna. Och för dem, och där kan ibland stora läkemedelsbolag utgöra en resurs, behövs så kallat intelligent kapital. Jag var i Stanford i mitten på året här i juni och fick lära mig att ordet intelligent kapital, det betyder att det ska finnas tillräckligt många runt omkring som redan har förlorat oändligt mycket pengar. Då har man blivit så intelligent och så pass erfaren att man faktiskt kan bidra när det gäller att starta små och mellanstora företag och få dem att utvecklas på ett riktigt bra sätt. Och slutligen då så skulle jag vilja säga att vi har mycket i vårt land som numera börjar bli riktigt attraktivt. Och det som vi svenskar bejakar i vårt samhälle, det är säkerhet, det är sociala trygghetssystem. Det är, tycker vi då, bra skolor och det är bra sjukvård i systemmässigt. Men i slutändan så är det ju så att om vi gör en tillräckligt bra skola för att franska gästforskare ska vilja sätta sina barn i den skolan 3-4 år, då blir det en bra skola för svenskar också. Om vi gör en riktigt bra gymnasieutbildning som kvalificerar för att gå in i internationell skola efter den gymnasieutbildningen, då är det faktiskt en väldigt bra gymnasieutbildning för oss svenskar också. Så att mycket av det här som vi diskuterar, som om det vore väldigt svåra frågor att hantera, det tror jag att vi ska göra ändå. Men vi ska göra det med en speciell hänsyn till att marknadsföra Sverige som ett attraktivt land att bo och leva i. Och återigen, inte bara som gästforskare. Slutligen så tror jag att när ni tittar på de här stora internationella företagen, och nu pratar jag inte bara om det som uppfattas som svenska företag i Sverige, utan kanske framförallt med blick på hur kan vi få de stora företagen att bli attraherade av Sverige som land. Då måste man vara beredd på det här, att här är det en tävling. Här är det lite beauty contest när de stora besluten går. Och när de stora besluten går så vänder man inte på dem. Utan då är det en fråga om att se till att nu ska vi attrahera, vi ska fatta beslutet, vi ska se att det kommer vår väg. Och där måste vi alla då bidra. Det är intressant att konstatera att i de svenska företagen då, som jag kanske kan ännu bättre än jag kan Bristol Myers Squibb och de här, så är det ju så att vi har drivits av de senaste 30 åren av att bli absolut i världsklass och konkurrera på globala marknader. Och när det gäller vetenskap och när det gäller forskning och utveckling, så vet vi numera att vi måste vara med bland de absolut bästa, antingen den forskningen finns i Kina, Indien, Japan, USA eller Tyskland. Om inte vi är med och mäter oss med dem, så kommer vi att bli utslagna av dem som företag senare. Jag tror att jag kan säga, om jag var lite självkritisk, att det ibland har lett till att vi har missat lite i det mikrokluster som de miljöer som vi har här i Sverige faktiskt utgör.
Och att vi som företagsledare ibland har varit väl internationella, väl globala. Och jag tror att det vi kommer att se nu de närmsta 10 åren kanske, som jag kan överblicka, det är ett återvaknande av att riktigt bra miljöer i det lilla klustret, ihop med universitet, ihop med högskolor, och där ju samarbetet faktiskt i grunden är väldigt, väldigt bra. Jag säger ofta det att vi uppfattar ju att det finns väldigt styrka i det mikrokluster som finns, men vi kan göra det ut väldigt mycket bättre, och där kan vi från företagen, kanske efter att ha varit den här väldiga resan ut i det internationella, i det globala, också komma in och titta till på hur, vad kan vi göra i mikroklustret runt omkring oss, precis i fysisk närhet, i möjlighet att komma nära in till forskare som finns runt omkring oss. Hur kan vi göra det också, och kanske i mer omfattning än vad vi har gjort de senaste 20 åren. Alltihop med en stor ambition att göra Sverige till en fortsatt framgångsrik och framgångsrikare forskningsnation. Tack så mycket.